Herr talman, den höga representanten. Presidenten och diktatorn Alexander Lukasjenko har vanstyrt Belarus i 26 år. En regim som bygger på maktmissbruk, lögner och brott mot mänskliga fri- och rättigheter. Belarus är det enda europeiska land som fortfarande tillämpar dödsstraff. Situationen blir bara värre och värre. Trycket hårdnar. Människor som protesterar grips och fängslas. Nu hotar regimen med att sätta in vapen mot människor som kräver det som borde vara självklart. I Europa 2020, rätten till fria val. I måndags skickar jag tillsammans med flera av mina kollegor här i parlamentet en uppmaning till EUs högsta ledning. Det Lukasjenko håller på med ska straffas, inte premieras. Vi kräver därför att de sanktioner som lyftes år 2016 återinförs nu. Belarus är en skamfläck på Europas demokratiska karta. Så skulle det inte behöva vara. Presidentvalet i augusti och det växande missnöjet ger oss en unik möjlighet att fördöma Lukasjenko och kräva demokratiska val. Alla som har berövat sin frihet av politiska skäl måste friges idag. Tid för EU att stödja en demokratisk utveckling i Belarus är nu.